Hej och välkomna till Eskilstuna konstmuseum. Vi har ju jobbat med film och har sänt webb-tv idag. Och de som har fixat det här är Björn och Lukas från Falkevik Danehav, Creating Social Video. Och jag tänkte be er berätta, kanske först, vad är intrycket av Eskilstuna och gruppen här som vi har jobbat med idag? Ja, det är väl... Jag tycker vi har kommit ganska långt. Vi har hållit på i 2 dagar här då, och det här är andra dagen. Och igår så var vi väl alla ganska små, rädda små lamm som inte riktigt visste vad det här skulle ta vägen. Men folk har varit nyfikna, och idag tändes gnistan lite, kände jag. Och folk blev kreativa och hjälptes åt. Och jag tror jag har lärt sig mycket på de här dagarna. Det är ju precis som Lukas säger, att alltså, det är ju så roligt att ha en grupp som, där alla är så... liksom, nyfikna och hungriga och liksom frågvisa, för att, och sen alla här, alla som har varit med kommer ju från organisationer där man har börjat titta på det här, man har börjat fundera på hur kan man jobba med rörlig bild, och man har experimenterat själv i viss mån eller har olika tankar bakom det, och då blir det ju så givande också att komma hit och hålla en sån här workshop när det är bra frågor, det är liksom, och det finns den där hungern att fan, det här ska jag göra någonting med. Och sen är det ju fantastiskt roligt att få vara här på Eskilstuna konstmuseum. Mm. Jag menar, bara det här att bygga en studio ut i en konsthall. Det är ju, när vi jobbar i vanliga fall, så är det ju ett så här, hur kan vi, en rolig location, någonting utöver det vanliga. Det här är ju klockrent, liksom, att få sitta i en konstutställning och göra den här övningen. Liksom. Ja. Vi började igår göra filmer med enkla medel. Vi hade mobiltelefonerna, iPhonen, och redigera. Eller vi började med att filma oss själva när vi berättade in i kameran. Har ni själva kommit på det? Eller ni har ju filmat länge och sådär, men de här grundteknikerna som alla egentligen kan göra. Enkelheten, vad... Ja, alltså det vi vill på något sätt visa eller säga är väl att... Det är 2 saker. Att vi använder mobiltelefoner i den här övningen vi har gjort här. För vi vill visa att man kan börja på ganska liten och enkel skala när man ska börja producera video. Man behöver inte slå på de största maskinerierna på en gång. Så vi vill att folk ska använda de verktyg som de redan har idag. Lättillgängliga, alltid i fickan. Och sen så vill vi också, som du sa, att de filmar sig själva och de ställer sig upp framför kameran och sådär. Och det är för att vi vill visa hur det är att bli utsatt för att sitta i ett sammanhang så här med filmkameror, och att upprätthålla en historia, ett berättande framför en kamera som inte ger dig tillbaka några intryck på något sätt, och bygga en spännande historia då. Och det kan man göra, det är väldigt lätt att göra det för alla människor egentligen. Vi har, nästan alla har smartphones, vi har väldigt bra kameror i dem. Och man kan ta tillfället i akt om man är på arbetet eller ute på stan eller hitta små historier och berätta, göra små reportage eller liknande. Mm. Det går alltid att göra. Så det vill vi visa, hur det är enkelt men samtidigt svårt. Det tekniska är enkelt. Tekniken finns. Det som kanske är svårt ibland är att hitta historien och berättandet, vad man vill säga. Mm. De flesta av oss är ju textmänniskor. Det är inte så att vi gör så mycket med video. Vi har sett video på TV. Vi har sett filmer, det är vår referensram. Men video kan ju vara så mycket mer än bara TV. Mm. Och det här är ju okej, nu jobbar vi väldigt mycket enligt en TV-form idag. Men igår då var det ju mycket det här att kunna vara opportunistisk, men framförallt work with what you got. Alltså jobbar man i en stor organisation eller ett stort företag, så kan det vara en rätt lång politisk process att få loss resurserna, få loss mandatet och ens att börja testa. Mm. Och jag menar, det vet ju alla, så fort man ska försöka äska pengar liksom, så är det där, den där första uppförsbacken att få chefen att ge en chansen. Mm. Och det som är häftigare med det här med mobilvideon, det är att här kan vi få proof of concept. Vi kan börja testa, vi kan börja jobba med berättandet. Och sen när någon kommer och gnäller över att ja, men det där ser ju inte ut som på TV, det där är ju inte snyggt nog, eller det där har inte kvalitet nog. Då har man ju helt plötsligt fått argumenten för att kunna, ja men lite budget då, så kan vi höja ribban 3-4. Ja. Men just det här, proof of concept, och komma igång och sen ge sig själv den startsträckan att faktiskt utveckla också ett berättande språk som man känner sig bekväm med. För att jag menar, det här är en rätt alien situation som vi sitter i nu. Jag menar, det står en jävla massa folk och tokstirrar på oss, och kamerorna och hela kontrollrummet. Och jag menar, ja, jag tänkte, i morse kom ni med massa stora lådor och bagar och smällde upp en mobilvideo som vi sände live på över nätet.
Vad var det för grejer som ni kom med idag? Nej, alltså tekniken bakom det här, det är ju i princip en tv-studio. Alltså det är ju tre kameraproduktion med en jäkla massa datorer. Jag menar, vi har 5 videokällor som vi trycker in i bildmixen och full ljudrigg och you name it. Medan vi från FKDV-gänget och jag, Lukas och Sara byggde ju studion, men då passade ju deltagarna, de gjorde ju inslagen som vi har använt. Så då kunde vi jobba parallellt. Men den här tekniken, den är väldigt lätt utbytbar. Alltså det vi gör här skulle vi lika gärna kunna göra med 3 stycken USB-webbkameror och 2 laptops. Så det skulle gå att pröva samma sändning? Absolut, med på annan nivå. Men nu ville ju vi också, om vi går så var vi på det enkla spektrumet med det här att work with what you got. Liksom. Ja. Idag vill vi ju visa andra sidan av spektrumet, vad man kan göra när man gör det all in. Ja. För att det är ju någonstans att en baktanke vi hade med den här workshopen, det var ju också visa ytterligheterna. Och liksom så här, ja, men om man betänker på mängden mantimmar vi bränner bara för att vi tre ska sitta här och prata i 15 minuter. Mm. Och det är 4 stationer in i kontrollrummet. Vi är 2 fotografer här ute. Vi har liksom också 2-3 personer som står vid sidan av och liksom håller koll och hjälper till. Mm. På den här kvarten vi pratar så bränner vi ju garanterat 3-4 mantimmar. I jämförelse med att okej, det inslaget vi gjorde, det tog också nästan 3-4 mantimmar att göra om man räknar ut hur mycket alla personer jobbade i det. Så att tid är ju en kostnad. Och också att se det att det vi gör nu i realtid live, alla stationer finns ju med, alla de här funktionerna som vi pratade om igår finns ju här. Fotot, ljudet, berättandet. Mm. Det är bara att vi gör det nu. Mm. Och då blir det en annan mentalitet. Ja, och du Lukas sa att det är ju samma sak som Eurovision egentligen. Då är det jättestort, men den här stolen som man sitter och styr. Det kan vara kaptenstolen eller man har... Ja, alltså det är ju så. Det är, nu vi har en 3-kameraproduktion här och det här är ju en väldigt skalbar modell. Jag menar, grundupplägget är ju detsamma. Mm. Alltså vi har ett kontrollrum med en bildproducent som klipper bilderna. Vi har fotografer. Skillnaden i Eurovision är ju såklart att det är många, många fler kameror och det är många, många fler inslag och allmänt är det mer människor. Men det bottnar i princip samma sak i samma format. Mm. Och det är ju bra att veta att det här vi gör här nu, det går ju skalat båda håll. Nu har vi en ganska fin uppställd studio här. Man kan plocka ner ett par snäpp beroende på vad man vill göra. Man kan göra det här med enklare kameror som Björn sa tidigare. Mm. Och man kan skala upp det också om man vill ha ett större event. Om man vill dokumentera en stor föreläsning, då kan man koppla på kamerakraner och steadicams och hur mycket som helst. Så det här går ju skala efter behov helt enkelt. Mm. Jobbar vi också med första dagen i måndags, jobbar vi med barn som filmade, som var här idag och visa sina filmer och vara med på den här webb-tv-studion också. Har ni jobbat med barn tidigare? Nej, inte så mycket direkt. Indirekt har vi ju jobbat med barn, men inte direkt som idag. Nej. Och det är ju definitivt mycket av det här vi gör just nu. Och likadant när vi gör inspelning, det är ju tålamod som är den stora grejen. Mm. Det är ju väldigt mycket här att man sitter och väntar, även om man spelar in någonting så sitter man ju och väntar på att folk ska göra sig redo, folk ska slappna av och det är liksom så här, som vuxen så tror jag man har lättare med tålamodsdelen, men att medan om vi tittar på de filmerna som barnen har gjort så är det ju väldigt mycket, de har ju uppenbarligen mycket, mycket roligare när de gör de här grejerna än vi har. Ja, så att jag tror just att video i leken det är faktiskt någonting som man definitivt kan använda. Mm. Men jag gillar just den här delen att video kan vara så mycket mer än tv. Och det är ju där som inte riktigt har satt ribban än. Alltså det är, om man just tittar på det ungarna gjorde i förrgår, så allting var ju i princip tv-format. Alltså för det är det som är deras referensram. Det var talkshowen, det var actionrullen och det var slapstick-komedin. Liksom. Det är 3 extremt traditionella tv-format. Men om man tittar på i verksamheten i övrigt, om man tittar på de organisationer ni representerar, det kan ju vara en sån så här, en grej man kan använda med, ta med folk dit de inte kan komma eller dit de ska. Mm. Jag menar, en sak som slog mig här en veckan är bara en vägvisningsfilm.
hur går jag från busstationen, tunnelbanan eller vad jag nu för att komma till utställningen eller hitta till den där utställningshallen. Ja, men bättre karta för att leta efter. Du får en stringent vägvisning och du får mycket, mycket mer information än om du får en karta. Ja, det är en jättebra idé. Hur ofta ser man en sån här grejer? Och det är, eller, okej, vi har demofilmerna, vi har utbildningsfilmerna, vi har generaldirektören eller vdn informerar. Mm. Men de är de rätt klassiska grejerna, men det finns mer. Vi har bara inte upptäckt den, för att det som är häftigt just nu är att vi håller på att uppfinna kartan vad vi kan göra med video i olika former. Sen de tekniska plattformarna utvecklas i takt med det här också, så att det är mer när vi får bra plattformar nog för att göra såna här smarta videokartappar som kan nå folk på ett kvickt sätt, så öppnar det upp för de bitarna också såklart. Ja. En parallell man kan dra är ju att om nya medier har utvecklats över de senaste 15 åren från att vi fick e-mail. Liksom. Ja, men internet är ju inte så gammal för mig. Jag fick internet 98 och jag tycker jag var rätt hyfsat tidig. Liksom. 96 fick jag det på jobbet. Och då var det ju ändå, då var ju mail det hetaste. Och det var ju egentligen att skriva brev. Mm. Sen kom ju 2006 då, när typ Twitter och mikrobloggar och sociala medier kom, då kom vi på och statusuppdateringen. Då började vi skriva vykort istället. Det heter ju Creating Social Video i företagsnamnet. Det är ju, alltså social video är att vi vill ju ha interaktionsnivån. Vi vill, vi vill ju egentligen ha det här att det här är faciliteringen. Och sen är det interaktionen som är nästa grej. Men om man jämför den stora allmänheten är nu, om man tar Instagram som det senaste hetaste i vad som händer på en bred front, inte bland early adopters, då är det ju varianten, då är vi ju faktiskt på nivån att vi har vänt på vykortet och satt ett foto där. Så om man tittar på hur implementationen av nya medier är på den breda fronten, så är vi just nu på vykortsnivån. Det vi gör nu är fortfarande för omständigt. Alltså, det är ju när min mormor bestämmer sig för att hon kan göra en film, då vet vi att då har det verkligen landat i den allmänna bredden. Ja. Är vi på väg dit? Det tror jag. Min mormor har gjort en film faktiskt. Åh fan. Ja. Early adopter. Ja, verkligen. Men absolut. Men det tar tid liksom. Jag tänkte på det igår, så skulle berätta vad the long tail var. För att om vi gör den här videon så är den live och sen hamnar den på, i det här fallet, Bambuser eller YouTube och så. Och sen finns den kvar. Och en grej var ju att lägga den i en blogg eller ha en artikel, så har man liksom både text och bild. Men vad var det long tail som du lovade berätta om? Jag glömde ju helt bort att jag skulle berätta det. Jag får ta det nu. Ja, men det är ju Chris Anderson skrev en bok som heter The Long Tail. Chris Anderson är bland annat chefredaktör för tidningen Wired. Och skrev ett gäng böcker om den nya ekonomin och entreprenörskap och medier i största allmänhet. Fantastiskt bra författare. Men det long tail är att han började titta på ur ett ekonomiskt perspektiv hur webben var disruptiv mot de traditionella affärsmodellerna. Och det han landade i med det long tail, det är att i nästan allting kan man hitta 80-20-regeln. Att 20% av produkterna eller sortimentet eller böckerna eller vad det nu må står för 80% av cirkulationen eller omsättningen. Och de här, omvänder man på det, de resterande 80% står för 20% av omsättningen. Och det är ju det som till exempel att om man går in i en matvarubutik, så är det mjölken, plastkassen, brödet, de här basvarorna, de står för 80% av affärens intäkter. Och så vice versa då. Men vad han upptäckte när han började titta på immateriella ting, som till exempel filmer, böcker, allting Amazon var en av, han fick insyn i Amazons försäljningssiffror, så hittade han 80-20-regeln där också. Ja. Men det som Amazon fuckade med den här och verkligen förstörde 80-20-regeln, och det här, nationalekonomerna blev ju jätteupprörda över det här, för att hela vår ekonomi är byggd på det här sammanhanget, eller på sätt och vis. Det var att helt plötsligt började 80%-gruppen av produkterna började stå för 80% av intäkterna. För att Amazon har inget lagerutrymme. De handlar direkt från producenterna. De har inga kostnader bundna i sitt lager. Så de kan ha 80 000 marmelader i sitt sortiment. De kanske bara säljer en av året av den här.
Men det gör ingenting, för det representerar ingen kostnad för dem. För att varje transaktion står för affären. Exakt samma sak händer på webben med information. Det är en nyhet när jag hittar den. Så att om jag har 3000 poster i mitt arkiv, så kanske varje post ligger där och har 2-3 views eller 2-3 tittningar. För att den, när jag hittar den, så är det en nyhet för mig. Det är inte när du publicerade den. Och det är ju det att ha ett stort arkiv blir helt plötsligt extremt värdefullt. Och börjar man titta då på den totala trafikmängden man har på en sajt, eller hur många kontaktytor man har, hur många klicks man har, så hittar man det att med största sannolikhet så ligger ungefär 80% av din content för 80% av trafiken. Mm. Och det är jäkligt spännande, för att vi som jobbar i kommunikation och informationsbranschen har ju varit så nyhet. Det måste vara en nyhet för att vi ska slå oss fram, för att vi ska ta oss igenom den här pressreleasehögen som ligger på newsdeskarna runt i världen, för att vi ska få en uppmärksamhet så vi faktiskt får besökarna, eller vi får den resultatet vi önskar. Men helt plötsligt så blir det att som webben funkar, som sök funkar och liksom den accessen av data vi har, så blir den där att 3 år gamla artikeln helt plötsligt kan ta och bli världens kioskvältare för att vi har gett den tid. Mm. Det är ju mer att det tickar på. Ja. Alltså, det ligger ju där och det, ja, men det är ju kvar. För oss är ju det här nyhet idag. Mm. Men för någon som googlar på webb-tv, barn, Eskilstuna, ja, så kommer ju den här liksom kanske vara aktuell om 3 år. Om den ligger till, om inte du hade litat den då, för att du tycker att den där gamla trasan, den kan jag inte ha kvar. Ja, men jag tror inte man gör det så ofta faktiskt. Nej. Man låter lek bara. Ja. Avslutningsvis tänkte jag fråga några råd till oss som jobbar med museer och konsthallar. Hur fortsätter vi med rörlig bild? Jag vet att vi inte pratar alltid om webb-tv, utan det här går i varandra. Men är det några, vad tänker ni liksom man ska kunna göra mer? Eller? Jag kan ju tänka mig att man kan göra, jag menar, från museernas håll, att man kan vid utställningen, så man kan, jag är inte helt insatt i konstvärlden, men man kan göra spaningar eller tankar kring utställningen i så här korta puckar någon gång i veckan möjligen, där man puffar för en utställning man har, man kanske pratar om konstnärer, man kanske berättar mer info eller hittar spännande info om konceptet än vad som går att hitta kanske på nätet. För jag antar att det finns otroligt kompetenta människor som jobbar på museer som kan väldigt mycket om det här, och de har säkert väldigt mycket att berätta om konsten som finns här. Ser det som någon sorts förhandsvisning eller liksom locka in folk att sen komma och besöka. Och det kan vara sån här en halv minut till en minuts puffar där man petar lite på liksom besökarna. Kolla här vad vi gör. Det här händer. Och har de på webben eller i sociala medier? Eller webben, sociala medier, kanske finns det utskick. Museer kanske har listor på folk som är intresserade av vad som händer. Formulerat nyhetsbrev. Kommer en ny konstnär som ska ställa ut. Formulerat brev, skriver lite kort om vem det är, vad personen har gjort. Bifoga videon, prata lite om vad som kommer sägas i videon, hur ni puffar för det. Mm. Skicka ut det till alla, lägg upp det på hemsidor. Mm. Peppra webben. Ja. Framförallt, använd inte ordet webb-tv. Nej. Det här är inte tv. Tv är någonting annat. Det är, om det är någonting man vill ha ett uppsamlingsnamn, så är det rörlig bild. Ja. Och det är ju det att det här ska inte stå för sig själv. Alltså bara för att idag gör vi det enligt en talkshow-form. Mm. Men det är ju det som är häftigt med webben, det är ju att det är för första gången har vi fått multimedia på riktigt. För att vi la till tid och vi la till möjlighet för interaktion. Mm. En CD-ROM-produktion där alla 2000 var inte multimedia. Interaktionen är hur vi pratar med folk. Alltså det är, om man vill ta plats på sociala medier, då måste man vara beredd att prata med folk. Det är inte en broadcast-plattform, det är en diskussionsplattform. Mm. Och om jag står där och skriker och skriker och skriker, så kommer det inte ge någon effekt. Så kommer folk bara blocka mig för att jag skriker för mycket. Mm. Jag måste ju vara där och ta en plats på en arena. Video kan vara ett verktyg som du kan lägga till för att du vill skapa bättre sociala objekt som har möjligheten att bli den där hubben. Jag menar, kunskap är en fantastisk fin present att ge bort. Men att bara få in dem i rummet, hit. Om man jämför med de kommersiella aktörerna, så ser man ju en väldigt stark distansering. Många gör det fortfarande, men man försöker ta sig bort från kampanjen. Mm. Alltså, och om man jämför kampanjtänket med kanske museivärld, så är det, nu har vi en ny utställning. Sen om 3 månader så byter vi ut den. Det är en kampanj.
Och den kontinuiteten, att man lever i de här väldigt korta attention span, det är därför storytelling är den grejen man vill jobba med. Och här har du storytelling-möjligheter så det sjunger om det. Okej, vi tackar Björn och Lukas. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack.